Och då skulle jag vilja hälsa alla välkomna, alla deltagare här i salen såväl som alla där ute runt omkring på jorden som nu kan följa Journalistförbundets framtidskonferens här i Nynäshamn. Och för er som då tittar via webben så vill jag speciellt hälsa er välkomna. Ni har visat ett starkt intresse för journalistikens framtid utgår ifrån eftersom ni nu har börjat titta på denna sändning. Och här är i salen befinner sig representanter från hela Journalistförbundets organisation. Det är närmare 180 representanter som sitter samlade här. Det är klubbar, det är sektioner, det är studenter, det är distrikt som finns samlade. En rad deltagare, gäster också i övrigt från delar av branschen finns närvarande. En stor del av den svenska mediebranschen befinner sig i den här salen för tillfället. Mitt namn är Jonas Norling, jag är Journalistförbundets ordförande och jag har nu är att lämna över ordet till vår första föreläsare. Det är Lennart Svensson som ska hålla en liten föredrag om hur vi som facklig organisation kan anta framtidens utmaningar. Lennart jobbar forskar kring arbetslivsfrågor vid Linköpings universitet, men du är ju också professor i sociologi, det stämmer väl Lennart? Så. Ja. Ordet är ditt, varsågod. Tack så mycket, hörs det? Till detta lite unika tillfälle måste jag säga. Det är väldigt sällan som facket jobbar med framtidsfrågor och lägger ner ett sånt här engagemang och tar fram en sån här underlag för dialog. Så det är roligt eftersom det är mitt forskningsområde. Jag ska säga lite grann vad jag... Jag finns inte bara vid Linköpings universitet. Det är en källkritisk församling så jag måste väl liksom på något sätt tala om på vilka grunder jag gör drar mina slutsatser. Jag finns för Helix, att få en stor forskargrupp. Den största landet vad jag kan förstå som jobbar med arbetslivsfrågor. Vi är ett 50-tal forskare. Och Helix är faktiskt lite unik genom att det är finansierat delvis av arbetsgivare och fackliga organisationer. Förutom Vinnova och universitetet självt. Och det är väl tanken då att man tror att man går in i ett samarbete för att kunna analysera utvecklingstendenser i samhället. Men också för att hitta strategier att kunna hantera det. Så jag kommer tillbaka lite grann vad vi har fått fram där. Sen finns jag vid ett FoU-centrum i Örebro. Som det är också det enda i landet som är helt bidragsfinansierat. Och där jobbar vi med de stora fonderna, socialfond, regionalfond. Där vi kan följa flera tusen projekt då inifrån med hjälp av utvärderingar och sammanfattande utvärderingar. Och där vi försöker analysera vad är det som fungerar i utvecklingsarbetet. Hur kan man organisera ett utvecklingsarbete? Så att det inte bara blir korta projekt utan också långsiktiga effekter som lever kvar och vidareutvecklas när finansieringen är slut. Så det, jag har däremot inte forskat i mediebranschen speciellt. Så att jag har ingen sån detaljerad kunskap utan därför vill jag att Jonas är kvar här. Vi kan bolla lite med vad vi har sett generellt då i samhällsutvecklingen. Om det är överförbart. Jag har ingen ambition att tala om vad ni bör göra eller än mindre vad ni ska göra, vilken strategi ni ska välja, utan ni får översätta de här forskningsresultaten och se vad som är möjligt att tillämpa. Ja, det här kan man väl då säga generellt. Och det är inte bara en vanlig kris som Jonas var inne på, utan vi har en sorts annan kris. Det är inte bara vi har kris i bolånekris, i finanskris, i eurokriser och i stort sett allting. Va? Statskriser och som slår igenom i samhället. Och det nya är väl att vi inte ser någon lösning egentligen på det här. Det som vi vet är att det är oväntade, det är liksom oförutsägbara det som gäller i samhället. Inte det planerade, inte det man kan kontrollera eller styra. Och politiken är allt svagare och har inte liksom mekanismer för att styra ekonomin, dra in skatter eller på något sätt hantera den här komplexa då situation som uppstår. Det är mindre regleringar på alla områden. Vi har en ökad rörlighet på arbetsmarknaden, mer osäkra anställningsvillkor och så vidare. Och förändringarna är på alla områden, inte bara i ekonomin utan i arbetslivet och totalt sett. Och vi ser också en försvagade fack generellt sett. Försvagade fack är inte bara att man minskar antalet medlemmar i ett fack utan framförallt organisationsgraden som minskar. Och därmed så har facket också svårare att påverka. Det är inte samma starka avtalsparter mot arbetsgivarna. Det här kan man säga generellt då, att det är någon grundläggande kris i samhället som är väldigt oförutsägbar. Och den är väl liksom så här, det är väl intressant om mediebranschen att den kan man se som typisk på olika sätt. Och också lite kanske speciell. Jag vet inte om det är någon som
känner igen den här bilden eller som tycker att jag vill ska förklara eller förtydliga någonting av det här. Det är på något sätt en utgångspunkt då, att det är någonting som man måste förhålla sig till. Och det här är liksom ingenting man kan tänka bort, eller man kan liksom inte tro att man kan hitta någon. Strukturförändringarna är så pass kraftfulla och så övertydliga att det är någon som, det ändå går det, om man kan också vända på det, ser det då, om det är en sån här kris så att de... Nu gjorde du misstaget att ställa en fråga, så fick du en som... Ja, vad bra. Så det var en som ville ställa en fråga. Då tar vi den direkt. Ja. Jag läser in frågan i micken här. Du frågar att politikerna inte kan styra längre. Så. Nej, alltså det är så komplext att det man tänker ut i en plan så går inte, blir inte som man har tänkt. Alltså den här planeringsstyrda, liksom, rationella modellen för att styra ett samhälle fungerar inte. Utan vi har ju sett framförallt i de sydeuropeiska länderna så att man har ingen som helst koll på hur besluten tar som hand eller vilka effekter som uppstår. Så att företagen blir starkare. Företagen är internationella. Länderna är nationella. Och där har vi ändå vissa förutsättningar i Skandinavien och i norra Europa som jag tänkte återkomma till. Alltså vi har kanske bättre förutsättningar att klara krisen. Så att det intresse som har varit borta här saknas för den nordiska modellen. Den börjar faktiskt komma tillbaka nu. Många funderar på det. Hur kommer det sig att ni klarar er bättre här uppe i norra Europa än i södra Europa? Finns det någonting så att säga i det här där man arbetar lite mer tillsammans? Men vi tittar på mediebranschen då, som jag försöker bara kort då fångat upp några saker då, va? Alltså det vet ju ni mer bättre än jag, och Jonas får väl komplettera här, va? Att det är ju ännu starkare förändringar här med nya medievanor, läsvanor och så vidare, ny teknik på ett snabbt sätt med ändrade marknader och intäkter. Maktkoncentration har vi alltid haft för familjeägda stora bolag då, va? Men vi har ju också ökad internationalisering och nationalisering och centralisering mot Stockholm och så vidare. Anställningsvillkoren vet ni om, att det är något som verkligen har slagit igenom på det här området med visstidsanställda vikarier och frilansare. Då. Snabbt har slagit igenom. Och det är en del av så att säga, strategin för att hantera komplexiteten och osäkerheten, att individerna får hantera den här osäkerheten med bemanningsföretag och så vidare. Det är ju väldigt genomtänkt då, som finns i hela samhället, att det är en sån här strategi. Man löser inte med långsiktiga kompetensinsatser eller annat då, utan man brygger inte över det, utan man löser det direkt genom att de här får ta de här smällarna. Nya affärsmodeller och styrformer på alla nivåer, men också så här ledningen av verksamheter. Det är också tudelningen då mellan så att säga, vd och chefredaktör är inte liksom lika tydlig längre, utan även chefredaktören får ta ett större ekonomiskt ansvar och medveten om det här. Det är liksom en väldigt grundläggande uppdelning som man har haft tidigare. Nu är vi naturligtvis skillnad mellan offentligt och privat ägda bolag, alltså, som är en stor skillnad. Hårda rationaliseringskrav, snabba rationaliseringskrav, ökade arbetskrav där det egentligen är viktigare att kunna jobba hårt än att vara professionell, kan man ju se en tendens till när man ska välja mellan medarbetare. Man måste kunna mycket mer än att vara journalist på gammalt sätt då, med kunna bild- och webbhantering och annat då. Så det här är ju någonting som kommer till här, förutom det att här är den första bilden, de snabba samhällsförändringarna på någon strukturell institutionell nivå, så är det här ytterligare med ny teknik och nya läsvanor och andra målgrupper och förändrade intäkter och så vidare är något grundläggande. Så här står ni verkligen som mitt i det här nya samhället och ska förhålla er till det här. Så här blir ni ett intressant exempel. Kan ni hantera det här så kan ju andra göra det. Men Jonas, är det här, tycker du, en rimlig bild? Stämmer det? Jag tycker det stämmer rätt så väl. Jag skriver det här oberoende av ditt dokument. Alltså. Något du vill lyfta fram eller kommentera? Om det är en rimlig bild så menar du inte om vi tycker att det är rimligt, utan om det är en rimlig bild av verklighet så är det väl. Ja, det här stämmer ju i högsta grad in på den biten av arbetsmarknaden som rör medie. Och vi upplever naturligtvis också att våra arbetsgivare är oftast i framkant när det gäller att hitta nya
sätt att skapa otryggare tillvaro för oss som yrkesgrupp naturligtvis. Och vi har ju sett att vi får in bemanningsindustrin på redaktionerna. Vi har en väldigt otrygg tillvaro för frilansmedarbetare. Vi har produktionsbolag där man lägger ut rena format i uppdrags så att säga, för att pressa ner kostnaderna ytterligare. Så att visst, ja, där är en bra bild av hur det ser ut i våran bransch. Mm. Någon annan som vill hänga på eller? Ja? Det finns en mick som är på väg in här så att säga. Jag kan i och för sig gå lite snabbare. Den blå micken ger vi här nu. Jag är lite, Håkan Bergström heter jag, jobbar på Hallands Nyheter. Jag är lite osäker på vad du menar med avprofessionalisering. Därför att å ena sidan säger du att det kräver i vårt arbetsliv multikompetens och ökar arbetskrav. Ja. Man ska jobba snabbt och så vidare. Men vad är i din beskrivning här en avprofessionalisering i medier? Ja, jag tycker det är det som står i ditt dokument är liksom den här yrkesetiken och det här att stå för ett samhällsintresse också och inte bara att det finns en kompetens som är specifik, krävande, fördjupande, analyserande och så vidare än att rent förmedla information eller något annat eller sälja någonting. Men det är det som du har rätt i att det är en ny kompetens kan man säga, va? En breddad kompetens på ett sätt. Men lite grann, så jag tyckte det var väldigt tydligt att lyfte fram i dokumentet där. Att risken med det här är tidspressen och så vidare. Att du inte kan ha samma kvalitet då. Och det är precis som du säger, det slår ju tillbaka på hela, kan ju slå tillbaka på hela branschen. Och med trovärdigheten i journalistiken skadas på lång sikt. Det var lite det jag var ute efter. Jag tycker att kvalitetskravet snarare är ett bättre ord än avprofessionalisering. Ja, det är nog bättre. Det håller jag med om. Någon annan som vill hänga på här? Jag tänker, inte upphålla mig så mycket, utan det här är mer en bakgrund som man måste vara överens om på något sätt. Är det i den här riktningen går? Och då, nästa steg är, vad kan man då göra? Kan man förhålla sig till det här som facklig organisation? Och då kan man tänka sig på nationell nivå då, så som jag var inne på, så kommer det faktiskt fram liksom lite förslag, och det kom en bok för någon vecka sedan här om en ny modell, alltså att hur ska vi lösa krisen då? Vi inte bara ser till media då, samhällskrisen då som är så stark och på något sätt det saknas, det är inte bara på redaktioner eller företag det saknas visioner, utan det saknas i samhället. Hur ska vi lösa det här? Ja, det skulle väl vara då att man har mycket starkare idé om ett långsiktig utveckling och inte kortsiktiga lösningar där man på samhällsnivå försöker kombinera effektivitet, konkurrenskraft med välfärd och goda arbetsvillkor. Det är på något sätt grundläggande då. Kan vi hitta en sån form både nationellt men också lokalt, och den nya modellen skulle vara då att man också jobbar lokalt med det här på företag, organisationer och hitta sådana former. Den första modellen, Saltsjöbadsmodellen, var ju mer på någon nationell nivå med övergripande så att säga, avtalsöverenskommelser och hur man löser konflikter och så vidare. Men man gick inte in på det här lokala, hur man kan hitta former för att utveckla verksamheter. Och framförallt skulle det handla om innovation, arbetsorganisation, företagsutveckling och kompetensfrågor, som ni säger här i det här pappret. Då, att diskutera affärsmodeller. Och då kan vi gå tillbaka till den förra bilden då, alltså att det finns ju en baksida med det här, va? Att det här är inte innovativt. Det finns ju, det är ett sätt att lösa en kris, det här, att lösa ett företagsproblem, att jobba så här. Det är naturligtvis stora fördelar med samordningsfördelar, konkurrensfördelar med man bygger stora företag och man kan nyttja material, man kan effektivisera, men det finns en baksida med det här. Och det är det som ska vara intressant att höra vad som kommer upp i diskussionen efter det här då. Ja, det första är att det här blir inte innovativt. Vi har ju sett, jag kan nämna branscher, vi har ju sett till exempel inom medicinföretagen då, alltså man har inte lyckats ta fram nya läkemedel, man har byggt jättestora organisationer och man har inte fått den där engagemanget, delaktigheten, kreativiteten bland det, och det har ni sett vad som har hänt. Vi har sett hur Nokia har misslyckats, man har inte heller skapat det här delaktigheten, motivationen hos, och det är förödande konsekvenser. Nu är man inne på att Apple håller på att misslyckas med det här. Så det är väldigt känsligt.
att behålla det här nyskapandet. Och det gör man ju. Vad gör man? Man lägger ner sina stora enheter och köper man upp små utvecklingsbolag istället. Man har misslyckats. Det är liksom en sida. Kan man då genom att involvera personalen och fackliga organisationer i det här arbetet skapa en ökad kreativitet och innovativitet som man gör att man kan hantera kriserna. För kriserna ger ju också utrymme för nyskapande och nya affärsmodeller. Det är ju alltid baksidan av en kris att de företag, och det är därför så många företag läggs ner i kriser. Det kommer upp nya istället, för de gamla klarar inte av det här. Och de här modellerna finns inte för att hantera kriser. De är inte gjorda för det här. De här rationaliseringsmodellerna som jag har här, de är inte gjorda för att vara innovativa långsiktiga, utan det är för att kortsiktigt lösa problem. Och framförallt, som framgår det här pappret, så är just att trovärdigheten långsiktigt då för journalistiken, och också därför med affärsmöjligheterna, försvagas om man effektiviserar för hårt. Dessutom så är det då också att det som inte lyfts fram här, så det är ju att personalen blir mindre lojal. Mindre engagerad i sitt företag, och med ökad rörlighet och visstidsanställning och så blir man ju inte så engagerad i sitt företag. Det är en annan baksida. Det finns alltså flera skäl som man kan se. Alltså det finns risker med det här. Så där finns det alltså då ett utrymme så att säga att göra någonting, alltså för att hantera de här bristerna som den här nya sättet, vanliga sättet att lösa effektivisering leder till. Vill du hänga på, Jonas? Ja, jag skulle gärna vilja skjuta in kanske en fråga till dig, för att det jag kan se, vi vill bara erkänna att lokalt medbestämmande är ju inte särskilt utvecklat i Journalistförbundets värld överhuvudtaget. Nej. Men det finns olika anledningar till det. Dels är det naturligtvis att vi som organisation inte kanske har varit så intresserade av att ge oss in i att diskutera affärsmodeller, som vi har sysslat med journalistik och inte med ekonomin. Det är, oftast ligger det en konflikt som journalist att lägga sig i de frågorna. Så, men också därför att vi är inte särskilt inbjudna i de rum där de här sakerna diskuteras, eftersom vi brukar definieras som gnälliga, ifrågasättande, och att vi bäsar alla nya idéer. Att det är så att säga, ja. Gör ni det då? Ja, det är ju intressant, för någonstans har ju uppfattningen så att säga skapats, och det är klart att till viss del vår yrkesroll innebär att vi ska ifrågasätta. Så. Men man måste hålla isär yrkesrollen och journalistklubbens roll i det här fallet. Och det är klart att som journalistklubb så ska vi också ifrågasätta som en lokal organisation, men vi ska också faktiskt visa att vi är intresserade av att prata framtidsfrågor. Så att säga. Det ska åtminstone inte vara vårt fel ifall vi inte blir inbjudna i de här rummen. Så. Jag kan väl säga lite grann hur man har försökt i andra fackförbund jobba med de här frågorna då, och se om det går att överföra något till er. Det är ju väldigt olika då, men ni får väl ändå se. Jag jobbade med, heter de Försäkringstjänstemannaförbundet, heter de fortfarande det? FTF, ja. Ja. Då, och där man väldigt starkt och långsiktigt försökte hitta former för att ta vara på de anställdas kompetens då, eftersom det är de som har relation till kunderna. Och det fanns ju väldigt många intressanta idéer som kom fram. Till exempel försäkringsutformningen var gjord för män, men många kvinnor jobbar, tecknar själva och egen ekonomi och tecknar försäkringar. Det hade ingen tänkt på. Där fanns ett stort affärsutvecklingsområde som kom fram i det här arbetet. Och det påverkar liksom hela annonsering och hela förhållningssättet. Och det var tack vare att man skapade en sån här delaktighet. Metall har vi jobbat mycket med. IF Metall heter de ju nu. De kanske ni kommer ihåg, eller de tog ju fram det här programmet Det goda arbetet. Det fick ett stort genomslag på 80-talet. De verkligen gjorde ungefär som ni och Herren började analysera och titta hur ska en sån här bra goda arbetsvillkor se ut som också är bra för arbetsgivarna, men för de anställda. Trygghet och inflytande, kompetensfrågor och så. Men tyvärr så blev det inte så mycket av det, förutom, det är inte bara då, men förutom den offentliga debatt som uppstod och den inspiration som det här programmet hade. För man gjorde det misstaget, tycker man själv nu, och nu jobbar vi med dem, att man jobbar inte med praktiska förändringar. Och det man gör nu då, det hållbara arbetet som Metall är ju att man nu går in aktivt och driver utvecklingsprocesser som facklig organisation. Där man försöker förändra ett antal arbetsplatser och sen analysera det här
forska runt det här och också använda det som någon sorts modell, att konkretisera modell och visa för arbetsgivarna att det faktiskt är lönsamt att jobba med kompetensfrågor och andra frågor och verksamhetsutvecklingsfrågor tillsammans då. Och särskilt i små företag då, som inte har de här, som inte har HR-funktioner och annat, så har det upplevts väldigt positivt att Metall tar sånt här initiativ och erbjuder då arbetsgivarna ett utvecklingsforum då. Men också inslag av finansiering, extern finansiering. Unionen har vi jobbat med en del, och jag kan gå i lite exempel på tillbaka till det här som du var inne på då. Att, ja, om man ska göra det här, man kan ju tänka sig olika strategier. Ja, vi ska ha en konfliktstrategi där vi i taget inte ska samarbeta med arbetsgivarna. Och driva det här från, jag har förmåga att skriva och göra synligt i offentlig debatt. En annan strategi skulle vara så att vi litar på den gamla svenska modellen. Vi försöker påverka lagar och avtal så att det stärker de anställdas rättigheter och att man inte kan säga upp folk lika lätt. Och man kan inte använda ut inhyrda arbetskraft hur som helst. Va? Det är den andra. Den tredje skulle vara att vi går in i en samverkansstrategi. Strategi tillsammans med arbetsgivarna. Och jag säger inte vad som är rätt eller fel. Man kanske kan kombinera delar. Men det är det här vi har tittat på och forskat på. Så det är det jag kommenterar. Och det kräver då att facket har en utvecklad analys. Så man är trovärdig mot arbetsgivarna då, när det gäller att ha något att komma med som de själva inte har. Och det har ju ni gjort här. Nu har ni nästa steg. Det är att komma fram till en strategi. Då, så att säga. Hur ska man gå tillväga om man vill gå in i en sån här samverkan och delta, som ni säger, i affärsutveckling, inte bara i de obehagliga besluten som ni får vara med om när man ska säga upp folk. Ni vill gå in ett steg före här och vara med även innan det här sker. Ja, att man också kan delta i det har ju ni också, som jag sa, unika möjligheter, men också att man hittar strategiska samarbetspartners. Konsultföretag, forskare och andra som ni kan erbjuda och kan ha som en bas i ett arbete. Och det vi har jobbat fram tillsammans med fackliga organisationer på Helix i Linköpings universitet är det Unionen och det är Metall och Kommunal. Det är att facket ska ligga proaktiva, alltså ligga steg före, ta initiativ, driva projekt. Man ska arbeta strategiskt, välja ut områden och hitta rätt partners. Så ha ett samarbete med forskning, och vi har byggt upp det som en högskoleutbildning för de fackliga. Att driva förändringsarbete. Och för att de sen när de kommer hem ska fortsätta med det här arbetet konkret. Och i nästa steg så är det tänkt att vi skulle ha utbildning tillsammans, arbetsgivare och fackliga organisationer. Konkret utvecklingsarbete runt affärsutveckling och arbetsorganisation. Och också har det bidragit till att påverka opinionen och visa att det här är möjligt. För det är ju tanken att man väljer ett antal fall i Metall, 20 stycken arbetsplatser, så ska det kunna visas upp och diskuteras. Är det här ett bra sätt? Kan andra hänga på? Kan vi sprida det här? Ja, och det är då som jag liksom lämnar över till er nu och funderar på. Ska man köpa den här idén om samverkan och försöka vara med och påverka i den här situationen som finns nu, så är det de här frågorna som krävs då. Det går inte bara att säga ja, va? Man måste också då bygga upp så att säga, egen kompetens och utveckla strategin. Förändringsledare är många, utvecklingsledare är många som satsar på i fackliga organisationerna. Att man får en liten extra liksom, kompetensutveckling och en liten roll här i att driva och samordna utvecklingsarbetet. Man kan också hitta finansiering externt. Så det är liksom, jag bollar till er då. Va? Är det här någonting att gå vidare med? Har vi lite tid kvar, va? Det är bra. Ja, men jag tänkte ställa en fråga där utifrån det du berättar nu. Du säger att man ska söka strategiska samarbetspartners och man ska ha en strategi för samverkan. På vilken nivå pratar du om i din värld? Ja, jag tycker egentligen både på nationell och på lokal nivå. Alltså om man ser det här så vet vi att om vi har tittat på de här tusentals projekten, att lokala projekt som dyker upp, alltså tusen blommor blomma, de kan liksom vara inspirerande och det kan hända förändringar kortsiktigt, men de blir inte långsiktiga. De försvinner när eldsjälen liksom inte orkar, eller man byter ut en chef eller så. Så att det måste byggas en struktur, menar jag. Liksom lokalt kan det vara en högskola, det kan vara ett antal aktörer som man tycker är viktiga, som man har kontakter med, konsulter och andra. Va? Nationellt tror jag att man måste kunna hitta olika aktörer. Allt från arbetsmiljöverk till arbetsgivarorganisationer.
branschråd och så vidare. Vår situation är kanske lite, jag kan inte de andra delarna du beskriver så mycket, men vi har ju en situation att lokala redaktioner, lokala arbetsplatser är väldigt sällan så att man äger några ekonomiska beslut. Och på nationell nivå, arbetsgivarorganisationerna äger inte heller de här, utan det är väldigt starka koncerner vi pratar om i första hand. Så det är koncernnivå som kanske... Det är koncernnivå som är avgörande. Ja. Men är det nationella eller internationella koncerner? Så är det... Ja, det är ju både och naturligtvis. Men det är, så att säga, i alla fall i första hand så finns ju koncernnivåer i Sverige med några få undantag. Så att säga. De koncernrummen kommer man väldigt sällan in i något utvecklingsarbete i dagsläget. Så. Nej, och det är liksom där den frågan du måste ställa är, har vi möjlighet att komma in där? Annars så blir det inte så mycket av långsiktiga effekter. Och vad är dina argument för oss? Hur skulle vi ta oss in där? Att ni ska visa att ni kan bidra till affärsutveckling. Det kan ni inte, säga dem då. Nej, men då måste ni visa det. Då måste ni bygga upp den kompetensen, skaffa de samverkanspartners och ha ett sånt erbjudande som är trovärdigt. Jag tror att alla som har varit med i en besparingsprocess har oftast använt in någon löntagare eller arbetstagarkonsult så att säga. Och vet också hur de väldigt sällan värderas, de där rapporterna, utav arbetsgivarna. Särskilt så. Ja, det skulle vara min då att det skulle komma in ett steg tidigare innan det här har hänt. Skulle vara. Och sen är det så att man måste ju inte komma in i alla. Mm. Hitta, leta upp 5 stycken och visa att de här 5 utvecklas bättre än de övriga. Så kanske det kan fungera som inspiration eller som modeller för andra. För naturligtvis, i många fall ska man inte ens försöka. Lennart, våra motparter, de styrs ju väldigt hårt av så att säga, väldigt tydliga ekonomiska incitament. Så att säga. Kan man visa att man tjänar pengar på det, genomför man det. Så, har du några hårda argument för varför man tjänar pengar på att släppa in oss i strategiskt arbete? Ja, det var lite grann det jag var inne på. Liksom, att så att säga, är det så att det är kortsiktiga besparingar man tror på den här första modellen jag hade, då är det liksom ingen mening att diskutera, va? Men är det så att man tror att man tycker vi behöver utveckla innovationer, nytänkande. Vi vill jobba långsiktigt. Det är ju ändå en fördel med de här starka ägarna. Att de har ett långsiktigt ägaransvar. Va? Som kanske skulle tänka sig att de vill engagera sig för något annat här. När man känner att det gungar lite här då. Det finns en framsida med det också då, att man skulle kunna, men hur ni ska sälja in det och vem ni ska vända er till, och det går ju inte utifrån att säga något om. Men jag tycker att det går att göra det i alla fall. Vi har jobbat med stora företag, alltså Saab, Siemens och de här Toyota, så det går faktiskt att göra, men det är trovärdigheten och det är hur man förbereder det här erbjudandet som avgör om ni blir insläppta. Och det har ju ni en känsla för, tror jag, vad är realistiskt att göra. Ska vi släppa in en fråga? Hans Olofsson heter jag, jobbar på Norrbottens Media, ordförande där uppe i klubben. Och också nybliven digital redaktör, eller framtidsredaktör kan man säga. Väldigt fin titel. Vi har i vårt företag, eller i vår koncern NTM, börjat driva ett pilotprojekt där vi ska utveckla och ta fram nya affärsmodeller, och där jag är en av 2 i det projektet. Då till min fråga, eller egentligen fundering, det har kommit en del gliringar och kanske också direkta frågor från chefer och så där. Är det verkligen vettigt att kombinera mitt ordförandeskap i den lokala fackliga klubben med mitt jobb som projektredaktör, att ta fram de här affärsmodellerna och att kanske också, ska man säga, bemanna den nya organisationen på ett sätt, att det kan finnas väldigt mycket jävsituationer och sådär. Och jag känner väl kanske själv att det är väl där jag kanske gör mest nytta, att sitta där som facklig väldigt tidigt i processen. Jag har ingen svar. Det är, som du säger, en sån här delikat situation, va? Som det alltid uppstår i såna här. Hur mycket ska man gå in i ett utvecklingsarbete utan att bli koopterad och få ta ansvar för något beslut som man inte kan ta? Så där är ju liksom också en del av den här tysta kunskapen. Hur ska man gå in i det här utan att man liksom sen i nästa situation går in i en förhandlingssituation? Men jag vet inte hur ni... Det är ju liksom en klassisk dilemma du tar upp, va? Och det finns inget svar på det egentligen utifrån. Om man inte känner situationen väldigt väl.
Har du någon kommentar? Nej, jag tänker egentligen inte gå in i diskussion om det, vad som är lämpligt eller inte i det här stället. Jag tycker det låter som att du har en inblick i frågeställningar som alla journalistklubbar måste ha inblick i för att kunna leverera utifrån uppdrag från medlemmarna. Så det är inte svårare än så. Men det är intressant det som du säger. Så, vi är en organisation som... Det här är ett exempel. Vi är väldigt... En organisation med väldigt stark lokal förankring och väldigt också lokalt, så att säga. Alltså, Journalistförbundet bedriver sitt arbete till 90% egentligen på lokal nivå. Så. Där kanske vi skiljer oss på många andra tjänstemannaorganisationer om inte annat. Så. Är det en fördel eller en nackdel i framtidens arbetsmarknad i ditt perspektiv? Ja, det beror ju som hur beslutsstrukturen ser ut i de jobbar är, som du säger, väldigt centraliserat nationellt då. Och då har man ju inte många att utveckla tillsammans med, utan då måste man in i de rummen där de långsiktiga strategiska besluten tas. Du sa lite att vi skulle fila på vårt erbjudande. Ja. Kan du precisera lite vad det är för något vi kan erbjuda i din värld? Ja, men det är ju det här alltså till arbetsgivarna då, så att säga. Vill ni gå den smala vägen eller den breda vägen? Alltså, vill ni... Vågar ni liksom, eller ser ni behov av att bli mer innovativa? Ser ni inga risker med det här som man kan se då i hela världen, att de här stora företagen går omkull ett efter ett? Därför att de har försummat det här med innovativitet, kreativitet, delaktighet, attraktivitet. Vill de inte ha attraktiva organisationer som kan jobba långsiktigt? Och tror man inte på att man kan utveckla organisationen med hjälp av de kvalificerade medarbetare man har? Ja eller nej liksom där, va? Och sen så måste man ju då säga, ja, på vilket sätt ska ni bidra, kan ju de fråga då, va? Då måste man ju ha tänkt till. Jag tror att den första frågan kan de svara ja på, va? Alltså, men nästa, på vilket sätt då? Och det vill ju inte att det ska vara omständligt, utan det måste också vara en form som de känner sig trygga i då. Du ska få en annan fråga också som du inte har berört här egentligen, men det är att vi har ju också en medlemsgrupp som, alltså vår medlemskår ser ju lite olika ut. Vi organiserar ju allt ifrån chefredaktörer till alla på redaktionen, alla anställda, men också de som är egenföretagare. Så, ja. Nästan upp till 15% av våra yrkesaktiva medlemmar är F-skattare. Så. Mm. Hur kommer de in i din bild av den framtida fackliga landskapet? Nej, men de är ju jätteviktiga. De måste ju vara, det måste ni hitta former. Vi har ju också jobbat med bemanningsföretag på olika sätt. Att jobba med ett 5-6 bemanningsföretag i Östergötland. Och de har ju vänt sig till oss därför att de tycker att branschen har fått ett dåligt rykte. Och de vill jobba seriöst och upplever problem från andra bemanningsföretag som inte jobbar så långsiktigt. Det är ändå ett förhållande när man är anställd, så att säga. Ja, det är det, man är anställd, visst, va. Men alltså, man får ju hitta praktiska lösningar där då. På något sätt, jag kan tyvärr inte... Det måste väl ingå på något sätt. Har man stark facklig organisering, så gynnar det även den här gruppen. Men samtidigt, om man går ihop som företagare, så kan det vara en olaglig kartellbildning i vår svensk lagstiftning. Ja, men... att man går ihop för att skapa genomskinliga villkor som gör konkurrensen liksom mer... Neutral är ju inget, är inte åt det hållet, utan det är här att man vill komma undan från det sätt som man trixar med avtal och annat. Då, va? Och det vill ju de faktiskt själva, Almega tycker det är bra. Alltså, för arbetsgivarna vill ju också ha ordning och reda. Det är lättare att förhandla med en stark part än en otydlig part. Så det kan man också utnyttja om man kan få de här partsamverkan på nationell nivå. De kan se fördelar. Det är kanske där man måste börja. Har vi några fler frågor i lokalen till Lennart? Ja, där. Stefan. Ja, alltså jag tycker att det låter jättespännande det där du pratar om, att skapa projekt för att på något sätt då försöka konkretisera det som vi då skulle vilja förverkliga. Och jag bara undrar, finns det exempel från andra branscher, fackliga organisationer där man har dragit med sig utomstående i de här projekten? Du har pratat om forskare och beteendevetare och så kanske, men liksom, finns det andra grupper och intressenter som man kan alliera sig med i det här arbetet? Jag tänker liksom på oss då, mediebranschen brukar vi ofta framhäva just
hur viktig vi är för demokratin. Att liksom en bra kvalitativ journalistik är en förutsättning för demokratin. Om man skulle kunna hitta liksom inspel lite grann utifrån den utgångspunkten för att få andra att tycka att det här är väldigt viktigt att haka på. Ja, alltså nu känner jag branschen för dåligt för att kunna ge något så vettigt svar. Men vi kan säga att vi jobbar i andra situationer, vi jobbar med regional utveckling. Så börjar man med att identifiera vad finns det för behov här då. Att skapa nya jobb eller inkludering på arbetsmarknaden och annat. Då. Sen sitter man, vad finns det för organisationer? Det finns ofta rätt så många organisationer som jobbar i samma riktning. Va? Ideella sektorn till exempel. Det finns ju olika regionala utvecklingsorganisationer. Det finns utvärderare, det finns forskare, konsulter och så vidare. Sen ser man, kan vi tillsammans, har vi gemensamma intressen här? Och det är då vi ser att man jobbar inte bara med projekt så, utan man jobbar med samverkansformer, nätverk eller partnerskap långsiktigt för att hitta lösningar. Och det är de formerna som blir hållbara. Det är inte den starka projektledaren som driver någonting. Så, utan det är när man hittar de här rätta strategiska aktörerna som tillsammans kan se ett värde. Och det är också på nationell nivå, vilka strategiska aktörer finns det som man skulle kunna gå tillsammans kunna jobba och stötta varandra. Så jag tyvärr kan nog inte ge ett mer precis svar än så, utan ni vet säkert bäst. Det är kanske den första delen i en strategi, att man börjar analysera vilka är det tänkbara aktörer på nationell och lokal nivå. Och det är säkert olika från region till region, beroende på bransch och verksamhet. Ja. Ja, har vi några ytterligare frågor? Det har vi. Här borta har vi. Jo, du talar om Saltsjöbadsavtalet ju. Ja. Och nu är jag inte historiker, men det jag har läst och förstått av det är att viktigt då var ju att det hade varit en väldigt stark arbetsrörelse tidigare, precis innan Saltsjöbadsavtalet, som också Sverige var ett av de striktätaste länderna. Ja. Då var ju fackföreningarna väldigt starka. Idag säger du ju samtidigt att situationen är den motsatta. Vi ser försvagade fackföreningar. Så då, i det läget så hade ju arbetsgivarna ett intresse utav att samarbeta, utav att söka ända samarbete. Är det inte motsägelse i det du säger? Jo, alltså jag tror inte att det är ett bra argument så att säga att om vi inte får komma in här så kommer vi strejka. Va? Så att där har ni ju inte samma argument som de hade då. För de gjorde ju det för att de ville få ner strejkerna och få en lugn och ro och ordning på arbetsmarknaden. Så det är helt rätt. Så det är inte det argumentet, utan det är ett nytt argument som kommer till idag. För då kunde man bygga på standardisering och storskalighet och effektivitet och taylorism. Men det kan man inte idag om man ska klara konkurrensen och de här kriserna som jag började med. Då måste man bygga på att vara innovativ och kunna fånga upp det här, arbeta flexibelt, hitta nya former. Nu är det faktiskt diskussioner om ett nytt avtal på gång. Jag vet inte med vilken tyngd eller med vilka förutsättningar eller grund. Jag är arbetslivsforskare eller journalister som vet säkert mer om det. Men det är ju faktiskt sådana här på gång. Jag nämnde den här boken om Magnusson och andra om den nya svenska modellen. Där man diskuterar att den måste vara på den nivån. Den måste också inkludera arbetsplatsen. Att hitta former för att utveckla arbetsplatsen och göra den effektivare. Både för de anställda och för företaget. Och som du är inne på, att hitta regionala samverkanssystem. Det är den nya svenska modellen. Så jag menar att det är ju inte att en kopia på Saltsjöbadsavtalet som man ska göra. Utan det är en ny form för strategisk samverkan. I en ny situation. I en krissituation. Där de nordiska länderna nu börjar framstå som modeller. Det har de inte gjort på en 30 år. Men nu börjar de återkomma fram. Jag vet inte om det var ett svar, men jag menar att det är motsägelse, men det är liksom utifrån en annan situation. Vi kan inte ha de argumenten, då är det motsägelse, men det var inte de argumenten jag menar. Okej, då sätter jag streck där för ditt framträdande, Lennart. Stort tack.
Jag skulle säga så här, några av de puckar som du tog upp här nu kanske vi ska passa vidare till in i den paneldebatt som inte minst när det gäller vilka man kan samarbeta med i strategiska ordalag. Så, men framförallt så kände jag väl kanske den passningen som du gav in i arbetsgrupperna ikväll var väl just fila på erbjudandet. Så får ni väl fundera vitt vad det är för erbjudande vi eventuellt kan leverera på våra, kring våra motparter. Så. Ett stort tack, jag ska lämna över en liten gåva och det är då, ska jag läsa, att det här är alltså choklad som är tillverkat i Nynäshamn. Okay. Så vi stöder den lokala produktionen här. Stort tack, Lennart. Så. Ja.